Måns Zelmerlöws nya besked om relationen, efter trista splittringen. Här är det nya. Sångfågeln Måns Zelmerlöw har många strängar på sin lyra. Förutom musiken syns han flitigt i rutan, kör och har sitt egna vin. Men Måns hinner också roa sig. Nu visar han upp att han återförenats med en forna parhäst, som han tidigare gått skilda vägar från. Måns Zelmerlöws relation med komikern. Ja, schemat är hektiskt för Måns som under våren synts i Masked Singer, där han sitter i panelen. Måns som bor i London pendlade till Sverige för att spela in avsnitten, och då hade även vintermånaderna tillbringats i vårt avlånga land. Under vintern 2023 var han nämligen ute på julturné ihop med komikern och parhästen Per Andersson, med föreställningen Tomten och bocken rider igen. Den galna och musikaliska showen blev en hit, och hyllades av recensenter såväl som publiken. Ja, Per och Måns blev en riktig succéduo, och de älskar att jobba ihop. Tänk att vi fick vara med om detta. Att tillsammans med några av sina bästa vänner få åka runt på 11 arenor med en föreställning som inte liknar något annat, med ett enda fokus, att få folk att skratta och må bra, skrev Måns på Instagram efter turnén var slut. Måns Zelmerlöws nya besked om relationen. Men när julen var över, var så även Per och Måns samarbete. Det var vemodiga känslor hos Måns när de gick skilda vägar. Och tack älskade Per Andersson för att vi hittade varandra en gång i tiden, och att du fortfarande vill leka. Nu har dock Måns och den gamla jobbpartnern hittat tillbaka till varandra, i alla fall privat. Punkt. På Instagram syns du och ni ihop njuta av solen och semestern i Båsta, och Måns delar en gullig bild på Per ihop med yngsta sonen Ossian.